Hej! Hej! Hej, vet du vad vi ska testa idag? Men. Det här, det är Munchpack. Och det är en låda med godis från USA. Det är blandat, de skickar ut den här en gång i månaden. Ja. Och då får man liksom massa olika godsaker från hela världen. Typ så. Cool. Ska vi öppna? Ja. Så här ser den ut. Jag tänker att här ska vi testa nu innan mamma kommer hem. Här har vi Haribo Droppies. De ser ut att vara från typ Turkiet. Det står på turkiska på dem. Vi tar varsin. Blå eller grön? Jag tar blå. Mm. Jag tar röd. Mm. Mm. De kan vara goda. Mm. Det tycker jag med. Det här var ett gott smågodis. Mm. Mm. De var som lite fastare geléhallon. Mm. Jalapeno poppers. Popcorn med Himalaya salt. De görs på Coney Island i Brooklyn, alltså New York. De gör den här bara på icke genmodifierad majs. Men det är lustigt nog att majs har ju inte alltid sett ut som det gör nu. Utan det är tack vare att man har förädlat den genom att blanda den med andra arter. Gör som en naturlig genmodifiering. Men ja, det är en helt annan sak. Varsågod. Mm, det luktar gott. Mm, sådär. De heter jalapenos. Typ. Ja. Jag tyckte de var okej. Okay. Lite väl söta kanske, men jag tyckte de var goda. Vad tyckte du? Pekka. Mm, det är inte bra. Pekka är inte bra. Nej. High Shoe Bites. Den här ska vara två smaker i en, säger de. Det är lite spännande. Mm-hmm. Det här godis då. Mm. Det är för gummi. Nej. Nej. Mm. Det är mango och apelsin. Mm. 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 Jag håller med, det var som Mentos. Mm. Fast apelsinsmak. Mm. Jättegoda. Jättegoda. Mini Graham crackers med choklad. Jag vet inte om ni ser så tydligt, men kolla, det är som små kakor. Mm. Mm. Nej. Nej. Vi sparar resten till på lördag. Mm. Ja, exakt. Vi sparar resten till på lördag. Torku! Det här är någon, det ser ut som ballerina med banankräm. Det här är sånt vi inte brukar gilla. Det ska säga vara jättekul och bara, åh, kolla nu har vi gjort med banan. De luktar ju bara banan. Speciellt. Bara banan. Väldigt frasiga. Helt okej. Okay. Ja, men helt okej. Okay. En femma. Ja, jag håller med dig. En femma. Mm. Kinder, Happy Hippo. Det här är någon form av kinderkaka. Mm. Den första. Du en bit? Vad tyckte du? Mm, den var jättegod. Mm, det var den. Den var väldigt söt, men den var väldigt god. Den var liksom mjölkkola nästan inuti. Ja, ska vi ta den här då? Okej. Okay. Det här är Bebeto Sour Neon Worms. De är inte sura. Smakar inte så mycket. Mest söta. Mm. Sådär va? Ja. Jag skulle säga en fyra. Kan det gälla pekannötter? Okej, ska jag smaka den först? Kan jag berätta? Nej, du kommer inte att tycka om dem. Okej. Okay. De smakar krispiga. Med lite salt. Jag tycker de här är jättegoda. Mm, det var ju riktigt crunchy. Och Juicy Drop Taffy. Chewy Tuffle Knockout Punch Taffy, det är en form av cola. Mm. Vad är det där för något? Jo, håll in där. Det här är sour gel. Det här är alltså... Det här är sura. Mmm. Mm. Det börjar. Wow! Där kom det sura. Visa din tunga. Eller min. Den är halv en rad här. Mm, på sidan här ser jag. Där är det surt. Eugenia. Eugenia. Ooh, det är som en liten kaka. Det är som en liten kaka. Ta en liten bit var. Den får du. Mm. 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 Som Mariekex med en chokladfyllning. Kokett. Kolla här. Vad är det här då? Det är nötter. Ser det ut som. Här, prova en tugga. Vad tycker du då? Den var ju liksom krispig. Den var liksom alldeles så här puffad. Mm. Jag ser en sexa. Jag ser en sjua. Morango. Kolla, här är en fyllning i.
Mhm. Okej, ska vi testa då? Knepig fyllning. Den smakar väldigt mycket konstgjort. Den smakar bara konstgjort, tycker jag. Vad tycker du? Okej, en fyra. Kolla här, något japanskt, kinesiskt, koreanskt, asiatiskt, vietnamesiskt. Jag ska gissa på något kinesiskt godis. Speciellt. Det känns som Fredrik. Mm. Smakar som frigolit också ungefär. Mm. Choco Chunkies! Choco Chunkies! Vi tar en hel var. Nej, vi ska äta middag med ett tag. Tada! Kolla! Snyggt förpackade så här. Mm. Kommer ju se folk att säga att det är miljö, att det är dumt för miljön att de är förpackade en och en. Men ibland är det lite snyggt. Alltså... Som en chocolate chip cookie, fast väldigt bara frasig och fin. Oblita! Dulce de leche, det är så här kondenserad mjölkfyllning i kexen. Jag vill inte ha det här. Nej? Vad tycker du smakmässigt? Ja, en fyra. Nu är det lite pandasnacks. Wow! Vad tyckte du om den där då? Mm, det var jättegoda. Ja, men det var som chokladfyllning i dem. Mm, trevligt. Vad kan det här vara för kul? Det var små kex med fyllning. Oh! Vad tyckte du? Sådär. Sådär? Mm, jag håller med. Jag tyckte också att de var sådär. Här då. Sista grejen. En kaka. Nej, men. Det här. Ska vi testa en bit? Okej, vi tar bara en halv. Kan du hämta en påse? Du, det här var vårt test utav munchpack. Så här ser de ut. Vi har beställt det själva. Jag tycker att det är kul med sådana här prenumerationstjänster så jag måste testa sånt här. Tyckte du det här var kul? Vi ser mer tester utav typ så här godis och sådana här snackslådor och sådana grejer. Tycker jag att gärna på like. Har ni några tips på andra ställen ni borde testa? Skriv en kommentar och om ni inte redan prenumererar så gör det.